Välkommen till förlossningen, Anna-Karin barnmorska. Innan ni åker in till förlossningen vill vi att du som ska föda ringer in till oss. Då kan vi göra en bedömning av var du befinner dig i ditt förlossningsarbete och när det är dags att komma in. Vi vill veta om vattnet har gått, hur ofta du har värkar och om du har någon blödning. Och hur tätt kommer dina värkar? Jag förstår. Men då är du välkommen in på kontroll. Då ses vi snart. Tack, hej då! Ta med legitimation och personliga saker, till exempel kläder, inneskor, mobilladdare, amnings-BH och kläder till barnet. Ta även med ditt förlossningsbrev eller födelseplan om du har någon. Förlossningsentrén finns på baksidan av Centrallasarettet Växjö, bredvid akutingången. Där går det endast att parkera tillfälligt. Dagtid är dörren öppen. Kvällstid ringer ni på klockan till vänster om dörren så släpper vi in er. Ni hittar till förlossningen genom att gå till vänster och bort till hissarna. Vi finns på plan 3. Hej och välkomna till förlossningen i Växjö. Kom, ska jag visa er runt. När ni kommer in till förlossningen så kommer ni in till detta intagningsrummet där vi bedömer om ni är i aktiv fas. Vi börjar med att kontrollera barnets hjärtljud. Det gör vi med de här doserna. En för barnets hjärtljud och en för mammans värkar. Vi kontrollerar också mammans blodtryck och temperatur och vi tar ett urinprov. Är du i aktiv förlossning förflyttas du till ett förlossningsrum. Är du inte det får du åka hem igen. Om du bedöms vara i aktiv förlossning så förflyttas du till ett förlossningsrum. Du får en barnmorska och en barnundersköterska som tar hand om dig under din tid på förlossningen. Har du en födelseplan får du jättegärna lämna den till oss. Vi byter personal 3 gånger per dygn och det finns alltid läkare som tar hand om dig om du behöver. Vi är också en utbildningsklinik och det innebär att det finns barnmorskestudenter, ambulanssjuksköterskestudenter och läkarstudenter som ibland ska vara med. Det innebär att du får extra tillsyn under tiden du är hos oss. Vi har ofta flera patienter som vi har hand om samtidigt. Om ni behöver få tag på oss när inte vi är på rummet så går det bra att ringa på larmklockan. Då kommer rätt personal och hjälper er och ni behöver inte leta. Även när vi inte är på ert rum så har vi möjlighet att övervaka bebisen när vi kör CTG. Då har vi en skärm på expeditionen där vi ser barnets hjärtljud. Under tiden på förlossningen finns det möjlighet till olika typer av smärtlindring. Det finns bad, värme, TENS, akupunktur, lustgas och ryggbedövning. Ryggbedövning anläggs av narkosläkare om det inte finns några medicinska hinder för det och om du är tillräckligt långt gången i din förlossning. Det är bra att vara i upprätt position under ditt förlossningsarbete då du utnyttjar gravitationen. Vi har en förlossningssäng som fungerar bra att använda i olika positioner. Vårt gåbord är ett annat bra hjälpmedel som vi har tillgång till på förlossningen. Den underlättar din rörlighet under ditt förlossningsarbete, vilket annars kan vara svårt. Det går jättebra att kombinera den med vår lustgas. Lustgasen har vi tillgång till på alla våra förlossningsrum. Våra pilatesbollar är ett annat bra hjälpmedel som vi har tillgång till på alla förlossningsrum. Underlättar också rörligheten och att vara upprätt under förlossningen. Det är bra att äta och dricka under din förlossning eftersom det går åt mycket energi. Både du och din partner får mat under tiden ni är på förlossningen. När barnet har fötts så får mamman upp bebisen på bröstet. Moderkakan ska komma ut inom den närmsta halvtimman. Därefter kontrollerar barnmorskan om mamman behöver sys. Sen får ni äntligen er stund tillsammans med ert nyfödda barn. På förlossningen stannar ni 2 timmar efter att barnet är fött. Under de 2 timmarna brukar barnet vara som mest vaket. Om du vill amma så är det bra tid att göra det nu. Efter att ni har fått en stund tillsammans med ert barn så väger vi och mäter och ni får möjlighet att klä på er bebis.
Om ett kejsarsnitt har planerats in eller om det händer något under förlossningen som gör att barnet snabbt måste komma ut, så utförs kejsarsnittet på operationsavdelningen. När barnet kommer ut gör en barnläkare eller en barnsjuksköterska en kontroll av barnet. Och om allt har gått som planerat förflyttas du, ditt barn och din partner till förlossningsavdelningen. Ibland behöver barnet extra övervakning efter en förlossning eller kejsarsnitt. Då flyttas barnet till neonatalavdelningen som ligger nära BB. I största möjliga mån vårdas barnet tillsammans med mamman. Efter förlossningen så flyttar man antingen till familje-BB eller till BB. Vart man hamnar beror på om du eller barnet behöver extra omvårdnad. Det här är ett rum på familje-BB. Det finns en säng till dig och till din partner. I varje rum finns det också ett skötbord. Utanför finns det en toalett som ni delar med rummet bredvid och även dusch. Det här är ett av våra BB-rum. Här hamnar man om mamman eller barnet behöver extra omvårdnad. Ibland händer det att man får en rumskompis. Besök tas emot utanför avdelningen. På BB får din partner stanna i mån av plats. På familje-BB finns det alltid plats för en partner att stanna. Mat ingår om din partner övernattar. Under tiden på BB får ni träffa en barnläkare när barnet är någon gång mellan 6 och 24 timmar gammalt. Vi kommer även kontrollera barnets saturation och göra ett hörseltest. En del barn har mycket fosterfett i öronen och då går testet inte igenom. I så fall får man återkomma om 1 till 2 veckor. Om ni vill får ni möjlighet att bada ert barn. Då får ni instruktioner av oss och ni får även lite information om hur ni sköter ert barn. Det är viktigt att tvätta i alla veck. I halsvecket kan det samlas mycket gojs. Även i armhålorna och i ljumskarna. Ska vi se om du kommer ner lite mer under vattnet. Så ja. Bada gör man 1 eller max 2 gånger i veckan. Det går bra med bara lite olja i vattnet. Ingen tvål när de är så här små, för det torkar ut huden. När barnet är 48 timmar gammalt ska ett blodprov tas. Det görs på alla barn som föds i Sverige. Detta provet kontrollerar om barnet har någon metabolisk sjukdom. De är mycket ovanliga. Om ni gått hem tidigare än 48 timmar så får ni komma tillbaka till BB och ta provet. Hur länge man stannar på BB är individuellt. Man kan som tidigast gå hem 6 timmar efter förlossningen. I samband med att ni går hem så får ni information som kan vara bra att ha första tiden hemma.